Ja, kära vänner. Det är fantastiskt i fredag. Fredagsmyset. Det händer en massa saker. Det gäller att sy ihop det här nu. Sy ihop optiken. Ja. Vad är det man är rädd för här i världen? Det är i alla fall säkert så att när man känner konsekvenserna av olika saker så, ja, då är man inte lika rädd för det. Det är det okända mera som en bra grej faktiskt. Att känna till förutsättningar för olika saker. Välkomna till ett fredagsmys. Välkomna till Moder Svea. Det kommande monumentet över svensk lynnesart. Men det är sagt inte precis något moraliskt, mänskligt föredöme. Nej. Tvärtom. Det kanske är dags att fundera på vad det här egentligen har inneburit för vår omvärld. Ja. Utan att tänka på jobben. Eller plånboken. Det kan ju vara så att det har varit lite för mycket tänkt på det. Det skränas och skrålas i högan sky från delar av etablissemanget i Dagens Nyheter idag. Det är den 12 april 2024. Det är dags för ett fredagsmys. Ja, det ska man tänka på. Innehåll. Gränser. Mentalhygieniska faktorer. Motivationshygienteori. Spelteori kanske också. Fångarnas dilemma. Chicken's race. Och så vidare. Ni ska ha det största av tack som alltid för gå över på Swish och på Patreon. Och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och ni hakar på telegramtjänsten. Men som alltid också framför allt att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Det är fantastiskt att se kommentatorsfältens utveckling. Applåder och visslingar. Ja, kära ni. Här i ensamhetens kula idag. Ja, det är jag annars också. Vem är Conny med på länk då, men ändå. Ja. Det här är speciellt. Mycket speciellt. En insändare som svarar på skapa ett museum över det svenska styret under 1000 år. Låter lång tid. Ja. I den här artikeln då, eller vad man ska säga, som står i Dagens Nyheter då. Eller svaret står det då i alla fall. Och ja, det är ju väldigt konstigt alltså, tycker jag. Man verkar på något vis, man anar på något vis att någon vill inte ha fram. Den 13/3 skrev Göran Alvén, Birgitta Palmers och Richard Murray, Rädda Medeltidsmuseet. Men det verkar på något vis som att de här Stockholms stad som är med ägare av det här då, de har på något vis inte lyssnat på det här uppropet då, och bekymrade politiker har berättat om staden åtminstone redan 2017 hanterade museifrågor på hög tjänsteman. Jag undrar varför just 2017? Kan ni tänka er någon anledning?
Vad sa han Douglas MacGregor där? Han sa att den skandinaviska historien angående andra världskriget måste definitivt skrivas om från grunden. Och ligger inte, om man säger som man bara tittar på det, ligger inte det också lite i farans riktning att kanske ingångsvärdena till det här andra världskriget kanske borde kunna finnas med i de här sammanhangen? Ja, men eller hur? Så borde det kunna vara faktiskt. Eller rättare sagt, hur fan skulle det kunna vara annars? Nej, precis. Det är ju så alltså. Och nu ska man flytta på det här då. Och flytten av museet och planeringen av hur de nya lokalerna i Börshuset ska användas skulle påbörjas. Jättemärkligt ju. Tänk om det är någon som har påpekat att det här vore kanske bra att ta hand om det här nu. Bildningen, kanske stora delar av landet. Var det inte någonting med ostasiatiska också, va? Det där som hette ungefär som ett rederi som inte fick blanda samman med det där ostindiska kompaniet. Vad så var det? Ja, det var så, ja. Men då var vi långt bak ju. Ja. Fullt av oxenstjärnor och det järska bravader. Ja, det är ju konstigt. Det har sagts mig någon gång en fågelviska i mitt öra. Ja, det här kommer komma in utifrån. Jag tänker sig. Och allt som kommer in kanske vi inte har sett ännu. Det kanske är i form av sådana här åtgärder. Tänk om någon har tänkt på det. Kanske det här är planlagt på många sätt. Ursula med sin vargnoja. Vargfrågan. Kolmården. Umeå universitet. Genmanipulering CRISPR. Ja. Fästingar kanske. Ja, vi minns ju när Conny hittade en fästing på katten. Inte så länge sedan. Det är inte fantastiskt hur det kan bli. Tjusigt liksom. Ja. Ja. Ja, det där är ju väldigt konstigt. Och det här är en lång historia, den här med liksom det här Stockholms stads särskilda ansvar i det här då. Och ja, man verkar inte alls nå pigg på att man ska lägga några aspekter på att förmedla någonting mer än vad som just är förmedlat. För det behöver ju inte nödvändigtvis vara osant, men det behöver ju, för den skulle inte beskriva hela den verklighet som var, det tror jag inte. Nej. Det krävs ju mycket nu för tiden. Ja, det gör det ju. Ja. Och man skriver här att museiscenografin från kyrkan Galgbacke vid behov uppdaterad och kompletterad med modern utställningsteknik, och att Riddarholmsskeppet tillsammans med de övriga fornfynden av nationell betydelse finns med är avgörande för upplevelsen av det här då. Och för förståelsen av den berättelse om Sverige som det förmedlar. Lika viktigt är den för att det stora antalet besökare i längden ska hitta till museet. Ja, jag undrar det, ja. Jag undrar om det inte finns en mer sinister historia för mänskligheten som måste berättas, men kanske inte tål att berättas för riktigt alla parter eller intressenter i saken. De kanske är ditsatta för den sakens skull. Man vet ju inte om någon har tänkt på det eller inte. Nej. Ja, men så är det nog. Ja, jag vet inte. Märkligt alltså. Jättekonstigt alltså. Svenska historiska museer alltså. Nu ligger i alla fall huvudansvaret på riksdagen att ta tillvara den stora potentialen hos de så betydelsefulla och med befintlig scenografi så genialt iscensatta fornminnena under Riksplan. Greppa tillfället, ta täten genom att utveckla ett museum till lika besökscenter över det svenska styret under 1000 år. Ja, det låter ju väldigt... Men tänk om det är så att det måste göras om. Ja, det vet man ju inte. Kan det vara en tillfällighet på att det kommer så här i tiden?
Det kan ju inte jag svara på så där liksom rakt av. Nej. Mm. Faktiskt alltså. Mm. Paolo tycker så här att allmänt anrop. Ja, Hugo Ivar Sigurd, historielärare i Sverige alltså. Se hit och notera detta. När tid ges, boka en dagsbiljett i denna kommande utställning. Förlåt, jag menade årskort. Ja, det verkar väl lite som det skulle kunna vara så faktiskt. Utan att föregå händelserna så. Och, men det är ju så mycket det här med ekonomin, det är pengarna. Ja. Faktiskt alltså. Ja, hennes och Mauris här håller på och krånglar också. Mm, det går på, kommer på bred front det här med bomullsproduktion och sånt. Och kläder naturligtvis. Men ja, europeiska, ja, det europeiska militärindustriella komplexet har gjort en förvånande upptäckt nyligen här. Och, uppenbarligen verkar det vara så att ammunitionsproduktionen i Europa till stor del är beroende på råmaterial från Kina. Ja. Och ja, det här, ja, bomullsmaterialet då. Ja, som används för att producera nitrocellulosa. Ja, det är väldigt konstigt alltså. Ja. Det verkar vara kort med det nu. Mm. Jag tänkte direkt på Ortis och Calcutta. Den där återvinningshistorien där, Renewcell. Mm, det brann förresten på, ja, den andra fabriken där, ja. Timmerhistorien, eller plankhistorien där, ja. Mm. Det var också konstigt. Det var något barklager där, tror jag, som... Mm. Vad konstigt det där allting är. Det är ändå väldigt få parter inblandade. Återkommande. Men det hänger ändå inte ihop, på något vis. Jag vet inte riktigt, alltså. Ja... kemiindustrin, ja. Mm. Sprängkrafter. Mm. Faktiskt. Och vem kontrollerar det där egentligen då? Mm. Bofors. Ja, i någon mån så är det nog faktiskt så. Fast kanske inte Bofors just. Nej. Så dumma är man inte. Har man aldrig varit. Nej. Ja, det där är ju konstigt alltså. Mm. Och man kan väl säga, för att ställa sig frågan om svensk industri kanske sedan länge har tagit en rätt så stor och avgörande plats i nämnda kemiindustri kanske. Kan det vara så? IG Farben. Mm. Dye Works Inc. På amerikanska blev det först, men det var på den tiden det fortfarande inte var så behäftat med moraliskt förklenande verksamhet. Mm. Ja, annars fick man ju för sig om att det bara gick ut och färga om saker. Och det här blev ju dumt alltså. Ja, plagg från Hennes och Mauritz och Sara innehåller bomull från mark som utsatts för omfattande skövling, våld och miljöförstöring. En granskning av miljöorganisationen Earthsite. Vi har brustit, det är ingen tvekan om det. Ja... Säger man från HM-sidan, Marcus Hartman, hållbarhetsansvarig på HM Norden, Hennes & Mauritz alltså. Mm. Och Inditex, som äger bland annat Sara och Pull&Bear. Brister i grovt ansvar, en liten granskning av organisationen Earthsite. Trots att bomullen i deras plagg är certifierad med Better Cotton, finns det många etiska och miljömässiga tveksamheter enligt Earthsite, som granskar bomullsindustrin under ett års tid. Hur var det med de här? Var det barnarbete också någonstans i de där sammanhangen? Mm. Kan det vara så att de här bomullsgrejerna kanske på något vis är kopplade till de här sprängämneshistorierna? Mm. På ett sätt som kanske inte alla riktigt har klart för sig. Ja, det vet man ju naturligtvis inte. Och så kommer något konstigt här, förstår ni. Enligt rapport
transporter har omkring 800 000 ton, en ganska stor del alltså, icke-etisk bomull från den känsliga och redan hårt ansatta Cerrado-savannen i Brasilien kunna spåras till plagg som säljs i svenska H&M och Zara-butiker. Och vad bomullen tar vägen som kanske säljs ja, det militärindustriella komplexet, det kanske man inte talar om på sig lika mycket på samma sätt, jag vet inte. En 12 cm granat kostar mer än en t-shirt alltså. Eller rättare sagt, förtjänsten är mycket högre på den. Ja, man är väl förbannad nu för man inte fick iväg så många 15,5 cm granater då kanske, jag vet inte. Ingen aning. Jag visste när jag har förresten att betala svenska folket ändå. Lokalbefolkningen vittnar om hur de och deras boskap har förts bort från sin mark och tvingas upplåta den till stora företag som tjänar stora pengar på bomullsordningen. Varför tänker vi genast på vad hette det där? Sudan och Sydsudan kanske? Jaha, ja, det kanske var, ja. Till exempel, det finns några till alltså att ta av. Det är inte första gänget. Nej, det är det inte. Nej, det blev aldrig sista heller. Nej, det har fortsatt alltså. Ja, via kartläggning har man sparat bomull och klädkedjorna via textilfabriker i Asien tillbaka till plantage som finns på mark som stora företag och olovliga tagit från lokalbefolkningen i Brasilien. Kan det här möjligtvis ha funnits på andra håll också? Rapporten bygger på granskningar av bland annat fraktdokument, tusentals domstolsdokument och satellitbilder liksom intervjuer med lokalbefolkningen som vittnar om våld. Jaha, ställer de till oreda där? Vad händer då? Blir det migrationsrörelser? Nej, det tror jag inte. Kanske man kan ta en lokal klanhövding och hetsa mot befolkningen. Kanske man kan sätta in miliser också som stödjer det ena eller andra så det blir lite ännu mer rörigt. Ja, jag vet inte om det går till på det viset, men ett modus operandi som känns i alla fall inte helt främmande för mig i det här läget. Nej, det gör det inte. Och ja, man skulle nästan kunna säga att det kan man ha vetat om hur länge som helst. Ja, och ändå valt att berätta om Ivar Kryger, det är konstigt, kan man tycka, men ja. Ja, plantagen där bomullen odlas arbetar enligt särskilda standarder som tagits fram av organisationen Bättre Cotton. Bättre Cotton ska garantera att bomullen framställs på ett etiskt och hållbart sätt, men ja, rapporten visar på omfattande brister. Och de välkomnar naturligtvis rapporten då, den är oberoende såklart, och Marcus Hartman som är hållbarhetsansvarig, han ser särskilt fram mot det här och tar innehållet på största allvar, allra största allvar alltså. Liksom Kindberg Batra kanske. Så fort vi fick indikationer på rapportens innehåll tog vi kontakt med Bättre Cotton som nu gör en tredjepartsgranskning för att gå till botten med vad som har hänt. Ja, vad säger du till konsumenter som kanske känner sig lite lurade? Ja, vi har brustit och behöver se över och se till att standarderna stärks så att vi kan fortsätta med bomull som håller hög nivå. Jaha. Det var ju ingen hög på den nivå, hur står det här? Men jag vet inte. Kan ni stoppa de fabriker som syr era kläder från att använda bomull från de utpekade plantagerna? Ja, det är jag inte rätt person att svara på. Men i sådana här fall är det många organisationer överens om att man ska fortsätta göra det bättre och inte bara lämna landet alltså. Så man måste fortsätta att försöka göra det bättre. Hur idoga och intensiva de här insatserna, det framgår inte riktigt tydligt av hans beskrivning dock. Ni kanske har hört det förut. I ett mejlsvar till TT skriver en talesperson för Bättre Cotton att de ska efter de här uppmärksammade granskningarna har inlett en diskussion och ska försöka hitta ett sätt att stärka sina standarder. Ja, men då är ju allt som vanligt då. Det är ju det som är grejen. Vi känner en lukt av Anna Kinberg Batra. Det gör vi faktiskt. Ja. Eller som Helena säger, den svenska modellen, man erkänner och sen fortsätter allt som vanligt. Ja, men man kan säga så faktiskt. Det behöver inte nödvändigtvis vara någon överdrift. Nej, faktiskt alltså. Och
det blir lite komiskt det här. Det är mycket, mycket Conny då. Han var ju hos den här unga killen här. I, ja, häromdagen i alla fall. Och igår på dagen tror jag. Och kommer ni ihåg det här, när han hittade de där fästingarna på katten? Det var vinterfästingar då som dök upp. Och det var ju väldigt, eller snöfästingar då, eller då som någon har myntat det klassiska ja, uttrycket då, Umeåströssel. Ja, ja, kan ni, kan ni. Ja, oväntade fästingfynd under vintern alltså. Under de gångna vintermånaderna har Statens veterinärmedicinska anstalt SVA fått in 146 rapporter med bilder på fästingar från allmänheten. Detta trots att fästingar är i dvala när temperaturen kryper under nollan. Rapporterna visar att det inte är någon tvekan om att vår vanliga fästing kan vara aktiv även på vinter, säger Anna Omatsik, forskare på SVA, i ett pressmeddelande. En hypotes är att fästingarna kan vakna till av värmen från djur. Ja. Det finns några andra hypoteser också hur det här kan ha gått till. Ja. Som inte nödvändigtvis behöver utesluta Umeå universitet. Faktiskt. Ja. Jättekonstigt. Mm. Det finns lite olika tagningar på det här i kommentatorsfältet. Och det är precis de tagningarna som man önskar sig som en sån som jag, som är ute efter just få tagningar på det som jag delar och lägger allt mer sporadiska men intensiva, ja, inledningar och ingresser till. Mm, en riktning bara. Men nu köps det bra alltså. Ja, samma med myggen till och med, säger någon som heter Irene. Ja, det var ju konstigt. Mm. Använder man sådana där grejer i andra sammanhang, tror jag. Kanske militärt. Jag har någon bok här. Jag har bestämt för mig. Mm. Militär. Handbok i ABC-strid. ABC-stridsmedel. Mm. Ja. Men där pratar man om fästingar och myggar. Mm. Men om man ska kriga på vintern, då funkar inte det. Om man inte bygger om dem lite. Nej, nej, precis. Så kan det vara. Mm. Det är ju märkligt. Kan det vara ett ganska tydligt tecken på att det är någonting som är lurt här? Ja, kan det vara. Mm. Ja, man kan ju alltid få sälja, ja, vaccin, ja. Kanske något nytt biologiskt vapen. Nej, det är inte något nytt biologiskt vapen. Det är ett jättegammalt biologiskt vapen. Mm. Faktiskt alltså. Mm. Nu är de aktiva på vintern alltså. Ja. Antingen har man begåvat dem med någon slags gen så den blir tåligare mot minusgrader. Ja, det kan man säga. Ja, det verkar inte helt uteslutet faktiskt. Mm. Det är helt rätt alltså. Ja. Mm. Ja, ja, det där är ju lite udda kanske. Men ja, det är som det är nu. Ja. Och. Ja, några tycker olika som sagt i de här sammanhangen också, men det är lite grann meningen kanske också att det ska vara så. Visa att man klarar av att vara artig, kall och hålla kort i den här kroppen. Rusande med känslan blir inte mycket bevänt med någonting. Rädslan, känslostyrningen, att handla i affektion, det är inte så lyckat. Nej. Nej, det verkar väldigt, väldigt märkligt alltså. Krispigt helt enkelt. Ja. Mm. De har säkert skapat det här, tycker Paula. Ja, det tror jag, Paula. Verkligen alltså. Och människor som blir mystiskt långtidssjuka. Och numera säljer sig vaccin. Det, ja, alltså det är ju många tillfälligheter på samma gång som så att säga anser då på något vis att ja, eller gör gällande att alltså, ja, jag vet inte. Konstigt alltså. Mm. Det ja. Och då fanns det inte för det här heller alltså. Det är lite konstigt. Många, det är fantastiskt att se det här, hur mycket det berikar, även om det bara är några få sentenser så här, rader, meningar alltså. Mm. Så har alla ändå sin version på det här, och nästan alla går ju liksom ihop
alltså i det här. Det konvergerar även där alltså. Ja. Faktiskt. Det, ja. Mm. Jag vet inte. Det är väldigt, väldigt, väldigt... Ja. Speciellt. Ja, jag vet inte. Men... Ja. Rådjur måste vaccineras. Ja, det kanske är dags för det. Det är nog en bra grej. För läkemedelsföretagen alltså. Ja. Mm. Och så måste de ha munskydd också då. Rådjuren alltså. Mm. Ja. Ja. Ja, jag ser precis att Benny Olsson gjorde värnplikten under invasionsförsvarstiden, och han påstår att det stod i ABC-handboken som jag nämnde nyss här då, om vad som i biologisk krigföring var de tre främsta metoderna på lång sikt skapa sjukdomar hos fienden. Fästingar, myggor och parasiter. Ja, kan sånt släppas ner från luften, frågar åt en vän, gör han också. Han har någon gammal lumparkompis som har glömt bort det där, så han var tvungen att ta upp det här igen, men det vet jag inte. Ja, det är ju lite udda. Faktiskt, ja. Och antalet kommentarer på ett sånt här inlägg, det blir ju rätt stort. Men det är otroligt. Conny blir förbannad här. Och vadå en? Det var inte, okej, det var tre. En full med blod, en halvfull och en liten rackare som inte hunnit suga i sig något ännu. Ja, äckliga små jävla kräk. Det där vet inte vilka han menar då. Men menar de bakom Umeå universitet eller jag vet inte. Och snöfästingen dessutom så göteborgskt att man kan bli hedersgöteborgare om man har otur. Nej tack, det är antichrist. Ja, nej jag vet inte. Vet inte. Ja. Och Nia, hon skickar bara en arg gubbe. Hon tycker inte det där var något kul alls. Alltså, nej. Och ja, det blir rejäla grejer här alltså. Märkligt vad man håller på eller håller på ser ut som. Och Saab och försvarsaktierna i Europa faller, storbanken ser värderingsrisker i det här. Och det kan väl vara så att det är dags för det just nu. Det är många saker som händer både så att säga, nationellt här och internationellt. Ja. Mm, inte minst i USA. Alltså tänk vad tokigt med de här underlivsporslinsfasonerna hit och dit. Och alla de åtalning speciella. Det är jättekonstigt att alla de här människorna som är inblandade så att säga på kärandesidan eller den åklagarsidans sida då så att säga, de är kriminellt belastade, och till och med Jack Smith är kriminellt belastad. Det verkar ju finnas någon form av pedagogik eller pedagogisk tanke bakom den optik som skapas snarare då. Mm. I det här. Det verkar väl tydligt allt det här. Och det blir bara mer. Idag blir det jättetydligt allting. Och ja. Man kan ju fråga sig om det här är för försvarsindustrin. Eller om det är attack- och krigsaktie. Eller vad det är. För hur var det? Om man håller på så där och härjar och donar. Och beväpnar miliser hit och dit. För det måste man ju göra om man ska ha miliser i de här länderna. När man ska snå åt sig bomullsfält och allt vad det är. Mm. Eller olje. Utvinningsrättigheter och sånt där. Mm. Och för att muta de här människorna, tjänstemännen också, för de kan inte bara hota dem med vapen här. Då måste man ha svarta pengar. Mm. Kanske det finns i narkotikahanteringen. Ja, det vet man ju inte. Det har man ingen aning om. Och det här med Ukraina, är inte det för konstigt? Lite konstigt. Ja. Ukrainas parlament har röstat igenom ett lagförslag som gör det möjligt att kalla in personer dömda för brott till kriget mot Ryssland. Åtgärden följer på behovet att fylla på i stridande styrkor inför en förmodad rysk offensiv. Och Sellpelle där, han har ännu inte signerat det senaste lagförslaget från parlamentet. Verkovna Rada där. Han skrev det också sent som den 2 april under ett annat lagförslag som sänkte åldersgränsen för inkallelse från 27 till 25. Och ja, jag vet inte. Ja, och det gjorde han
efter påtryckningar, ja, efter det här stora internationella vapenstödet, att inte utnyttja den potentialen i krig som många andra länder i världen gör, genom att kalla in unga män som fyllt 18. Jag vet inte om han har några kvar att kalla in, tror han, eller har han ens haft det från början? Är det reguljära förband som ens har slagits där överhuvudtaget? Eller har det där varit någon slags jävla uppsamlingshit för legoknäktar i hela världen? Ja, det vet vi ju inte något om, alltså, men ja, man får intrycket av vad det skulle kunna vara så i alla fall. Ja, ja. Det här öppnar för att brottsdömda nu ska inkallas då, enligt vice justitieminister Olena Wysocka, och ska frigöra 50 000 rekryter som redan har avtjänat straff, plus 26 000 man som ännu skakar galler. Undantagna är personer som dömt för allvarligare brott som mord, sexuella övergrepp, korruptionsbrott eller överträdelser mot den nationella säkerheten. Och ja, vad ska vi säga? Det är konstigt, alltså. Vårt jobb är att resocialisera varje dömd. Det är orättvist att säga att de i något skede inte kan ansluta sig till försvarsmakten. Nej, krig är ju faktiskt ett sånt ställe där det finns mycket stora möjligheter till att återta en normal social förmåga. Det är ju känt för det faktiskt. Alla som har läst de här Sven Hassels Döden på larvfötter och om heter. Vet jag att det är så? Eller hur är det där egentligen? Det är lite svårt kanske att komma ihåg. Ja. Inkallelse var konstruerad som en villkorlig frigivning på den straffades begäran. Det finns en inbyggd straffpåföljd om 57 år om den inkallade på något sätt bryter mot det ingångna avtalet, tänka sig. Ja. Ja. Och kontraktet ska inte kunna sägas upp förrän krigslagstiftningen upphör. När så sker ska den inkallade betraktas som en fri man. Man kan ju säga så här, att den här krigslagstiftningen bygger på någon form av antagande om att Ukraina som stat har en rättskapacitet att börja dagen med. Det är många saker som är väldigt, väldigt svaja i det här. Det kan man ju säga. Och det här är inte att blanda samman med de här Wagnerstyrkorna till exempel. Och Ryssland börjar redan sommaren 22 rekrytera fångar till kriget från fängelser. Det är numera dödeledare för paramilitära gruppen Wagner, Evgeni Prigozjin, uppges vara centralgestalten i verksamheten där fångar utan urskiljning vill skriva på kontrakt om minst 6 månader tjänstgöring i kriget. Och det är klart att, och som blev de tvångsinkallade också, men det ser ju ut i alla fall som man försöker rensa från någon speciell intressegruppering, gör inte det? Ja, det gör ju det. Kan det vara tänkt, planerat kanske? Jag vet inte. Ja, det finns skildringar om hur dömda mördare firats som fallna krigshjältar. Ja, det måste vara naturligtvis en fantastisk tröst att se framtiden som fallen krigshjälte. Det måste vara toppen. Ja, egennyttiga är de ju inte i alla fall. Man gör vad man kan i krig i alla fall. Men jag tror ändå inte att Ukraina vill kopiera Rysslands mobilisering av de värsta kriminella elementen, säger Ilmari Keiku, ja, docent och universitetslektor vid krigsvetenskap vid Försvarshögskolan, denna eminenta instans alltså. Ja, han tillägger att åtgärden kan ses som en konsekvens av kriget. Så det är som en liten teater i den här Försvarshögskolan, va? Det verkar som det. Eller också är de värsta imbecillerna i hela den mänskliga historien som går där. Det tror jag inte på. Nej, inte, det gör jag inte. Ja. Och Ukrainas behov av militärt manskap har blivit allt mer angeläget. Och ja, man har till och med skrivit på Facebook där då, som ja, han sker markstrid, ser markstrid där, befäller markstyrkorna. Han har postat på Facebook om det. Ja, oavsett hur mycket hjälp vi får, hur många vapen vi får, vi saknar människor helt enkelt. Ja, värvningssystemet är inte perfekt, nej, det kan man säga. Ja, det är ju jättekonstigt. Och enligt samma person har ryska påverkanskampanjer förvrängt informationen om den ukrainska rekryteringen, att ingen blir sänd till fronten i skarpt läge utan minst en månads militär utbildning.
Ja. Det där är ju konstigt. Ja, jag vet inte. Uppgifter om att bemedlade personer, speciellt i storstäder, kunna köpa sina familjer fria från inkallelse har florerat på liknande sätt som i Ryssland, där en stor del av de mobiliserade uppges komma från mindre samhällen öster om Uralbergen, och att eliten i Moskva och Sankt Petersburg slipper undan. Ja, men det är ju lite sådär, va? Vem sprider vilken uppgift med vilket syfte? Ukrainas statliga utredningsbyrå har behandlat flera hundra fall av korruption och förfalskade läkarintyg kopplat till inkallelsen. I höstas avskedades också samtliga chefer för rekryteringskontor runt om i landet. Det följde på avslöjande att chefen för rekryteringen i regionen i Odessa, ja, Jeven Borisov, mitt under brinnande krig köpt egendomar i Spanien värt motsvarande 50 miljoner kronor. Ja, man kan säga så att det är lite festligt det här, alltså. Mm. Hur en del verkar liksom helt... De är inte riktigt med i matchen där med hur övervakningen ser ut, eller övervakningsklimatet. Nej, vilken omfattning och så vidare. Det verkar de inte alls vara inne på. Nej. Och så kommer Kea in i bilden här då. Kjell-Erik Andersson, en gammal trogen vapendragare i, ja, sen här jag får säga, urminnes tider, men ja du, långt över 10 år sedan det där nu. Ja, det kan man fan med säga. Han skriver så här, han är göteborgare dessutom, och lättlagd åt Connys håll, en mycket besvärlig typ alltså. Så det, och han är egentligen gammal kommunalpolitiker för Göteborgs kommun. Men det sket sig sen efter han var på en föreläsning 2013 och började spåra ur ordentligt där. På något vis alltså. Med kanske, man skulle kunna säga all rätt också. Till hans försvar alltså. Ja. Ja, och samtidigt kan man ju då passa på att piffa upp fängelserna, skriver Kero, lite inför de nya gästerna med lite högre standardkrav helt enkelt. Ja, precis alltså. Det tycker jag verkar vara... det är nog bra, det tror jag alltså. Det blir ett föredöme för, ja, låt säga Stockholms byråkrati. Nej, de visst, när de ska ju sitta där också. Så har ni ju... Ja. Stackars hon Europa där alltså. Ja. Det har alltid varit liksom en styvmoderlig behandling från moder Svea. Ja. Styvmoder Svea och Europa skulle man kunna säga. Ja, det kommer vi tillbaka till. Hur lustigt det där verkar slå nu alltså. Och här kommer Matta Hare in i bilden då med världens flänga från vänster då. Och det europeiska polisorganet Europol har kartlagt det är 821 kriminella nätverk som anses utgöra det största hotet mot EUs medlemsländer. 21 av nätverken kommer från Sverige. Det betyder inte att vi är 21 kriminella nätverk i Sverige. Vi har betydligt fler, säger Linda Staff då, nationell Europol-chef alltså. Konstigt. Europol, ja. Europeiska poliser. Ja, det är en ganska sinister historia bakåt det där. Att det behövde reform. Men vi har ju annars en annan kontantnalle där. Man är ju då europeiskt polishedersordförande ständig, eller hur fan är det där? Ja, jag vet inte. Ja, de här små nätverken, de har ju inga pengar och inga sådana resurser att de skulle kunna infiltrera de här överstatliga grejerna. Nej. Överstatliga. Pengar, styr en politik. Ja. Just det, de där i botten. Ja, just det, så är det ju. Ja. Och hon är i alla fall, innan hon blir fotograferad, vill hon hänga av sig sin nyckelrem. Hon har den inte alls. Det blir inte dömt annars på det blå bandet, står det nämligen. Försvarsmakten. Ja, någonting är ju i görningen här alltså. Men jag tror att Mikael Bydén eller ÖB är så tappad att han tappar båda
Ah, nej, fan alltså. Det vore väl beklagligt alltså. Visserligen, ja. Han prajdar på där liksom. Och alla som är hugade får ju gå med liksom. Mm. Jag vet inte. Det blir ju som ett IQ-test. Lite vaccinvarningsfråga nästan. Mm. Ja, det här kommer ju tillbaka också alltså. Ja. Ja. Vi ser rörelse nu i takt med att Europa blir starkare tillsammans, håller ihop och utökar samarbetet, så tenderar kriminella att söka sig till tredje land utanför Europa, säger ja, Madame Staff där då. Ja, det kan man väl hålla med, så kan det ju vara alltså. Mm. Om det inte är mer av samma sak bara. Mm. Ja. Och det här med internationell organiserad brottslighet och ja, det gäller ju att det inte läcker på vägen liksom. Det gick inte så bra för Michael Rawlinson, även om han var fel i tid och plats, men kanske med rätt utrustning eller hur man ska säga, eller vet jag inte om man ska se det så. Det blev inte så bra i alla fall. Nej, det måste koordineras på det viset. Mm. Mycket speciellt alltså. Ja. Och det handlar om vanligtvis till narkotikabrott, skattebrott, penningtvätt, om stöldligor och vapenbrott. Och ja, vad ska vi säga egentligen? När det är så storskaligt att det handlar om miljarder, då finns det stater inblandade. Och det finns någon som kontrollerar de här staterna. Och den kontrollen kan till exempel i Sverige utövas genom regeringskansliet. Mm. Och genom SIDA. Mm. Och så vidare. Mm. Ja, ni känner ju till det där. Och man kan se liknande problem i andra länder med unga män som används för att begå de grova våldsbrotten, säger Linda Staff. Och det dödliga våldet är inte unikt för Sverige. Nej. Det verkar vara en internationell företeelse. Ja. Det verkar precis som det här är internationellt styrt och kontrollerat. Ja. Och man skulle nästan kunna drista sig till att säga så här, att utan en, ja, vad ska man säga, stödjande hand eller varm vägledning eller motsvarande, så hade det här varit slut för länge sedan. Jag tror det. Ja. Ja, konstigt alltså. Och ja, och på senare tid har politiska röster bland annat från liberalerna höjts för att se närmare på möjligheten att inrätta en överstatlig europeisk polismyndighet, ett europeiskt FBI. Nah. Man kanske skulle ha en överstatlig historia sådär då, men den ska nog vara en kontroll av de nationella polisiära verksamheterna. Och för all del alltså, ta gärna och blanda den militära och polisiära delen i så mått då. Alltså i den delen så ska det ju ändå inte handla om någon sån här överdriven analytisk färdighet. Nej. Det är mera hands on deck alltså. Faktiskt. Klart skepp liksom. Och hon vill inte yttra någon åsikt i den frågan, men säger att det redan finns goda möjligheter till samarbete mellan svensk polis och europeiska kollegor. Ja. Interpol fanns ju redan. Det är där han var kontantnallen där. Ja. Nu är det Europol. Mm. Det var ju rätt mycket nazister i Interpol alltså. Ja. Kanske är lite färre nazister i Europol. Men att de skulle ha glömt bort det där med åklagarmyndigheten Eppo och sådär, och där som Rawlinson höll på. Jag vet inte fan om jag tror på det alltså. Eller jag tror inte alls på det givetvis. Jag bara sitter och dummar mig liksom. Ja. Polisens roll är i mycket att lokalisera de kriminella. Och om vi sen pratar om utlämning, så är det en fråga för åklagare eller
en politisk fråga. Jag skulle säga att i huvudsak handlar det mycket om att bygga relationer med andra länder så att de är villiga att ge den hjälpen till Sverige, säger han. Har vi varit dåliga på det? Ja, vi kan inte sitta här uppe i norr och tycka att låt EU hålla på med det där, vad det nog gör där nere, så sköter vi vårt alltså. Så svaret är ja, vi svenskar, och då menar jag inte bara polisen, behöver bli betydligt bättre på internationellt samarbete. Vad är det hon säger här egentligen? Ja, vad är det hon säger här nu? Ja, vi behöver bli bättre på det här, och vi kan inte bara sitta och säga när vi sköter vårt. Varför ser vi så på saker? Fattar vi inte att det här kommer hit då? Eller är det så att vi ska sköta vårt för att det ska komma hit? Och framförallt så ska inte de snoka i vad vi vet om vad som händer i deras länder. Kan det vara så? För det är trots allt så att någon kontrollerar telekominfrastrukturen i alla deras länder. Ja, så är det ju alltså. Faktiskt jättekonstigt. Nyckelrämnen för Försvarsmakten har Linda Staff lagt på en stol alltså. Och i januari avslöjade Expressen att överbefäl... Ja, varför det nu kommer upp i en artikel? Men när gör ju det, så då tar vi det helt enkelt. Och det finns ju en anledning att man kan fundera lite över. I januari avslöjade alltså Expressen att överbefälare Mikael Bydén har startat ett aktiebolag. Trots alla det tog kvar sitt förordnande. Mikael Bydén och Linda Staff är förlovade och hon står som suppleant i bolagets styrelse. Ja... Och det är en anmäld och godkänd bisyssla, och sen vill jag understryka att det är ett tomt bolag utan verksamhet och att jag är suppleant där och utan att äga några aktier. I övrigt är det inget som jag vill kommentera, säger han. Men verksamhet innebär att det sker affärshändelser. Det är ju så alltså. Men jag vet inte om så att säga... marknadsföring, om det anses, kontakterna finns ju redan där liksom. Ska det behöva gå så jävla långt alltså? Jag hoppas verkligen inte det. Jag tror vi tar det här innan faktiskt, det tror jag. Inte heller händelserna kring den så kallade polishärvan för ett år sedan, där dåvarande polischefen Mats Löfving misstänks ha varit jävig när han rekryterade Linda Staaf och i strid med polisens regler ska ha tilldelat ett tjänstevapen, vill hon kommentera. Det där vet inte jag om, men det är klart. Det kanske blir en för ren förvaltningsfråga, och då må det ju vara som det är med den saken. Alltså, men annars vet jag inte om det är så lämpligt av att ta emot det här vapnet. Men ja, förundersökningen mot Mats Löfving lades ner efter hans bortgång, faktiskt nog alltså. Europol eller European Police Office är en stödfunktion för polismyndigheterna i EUs medlemsländer. Anställda på Europol har inte mandat att frihetsberöva personer eller utföra aktioner utan tillstånd från nationella myndigheter. Europol ska underlätta informationsutbyte mellan rättsvårdande myndigheter i medlemsländer, bistå med analyser, expertkunskap och tekniskt stöd i förundersökningar som genomförts inom EU. Och som sagt, Interpol vill man tydligen inte använda. Det verkar för ruttet, det verkar uppenbart. Men det har vi inte hört något om, varför inte. Vad kan det bero på? Kan det vara samma inom några delar i det här? Jag vet inte. Eller är det rensat? Jag vet inte det faktiskt. Nej. Har någon anledning? Och det kan vi ju inte veta eftersom de inte har åkt dit. Alltså. Nej. Ja, man kan ju fråga sig om Norge som inte är medlem i EU, är det där de kriminella nätverken har hittat ditt, ja, safe haven, eller hur är det där? Ja, den frågan är klart motiverad, det måste jag ju säga sådär. Ja, och ja, Sebastian Gorka kommer upp i Dagens Nyheter, och han är ju lite sådär bullrig och nästan lite radikal alltså, och man förfasar sig då i Dagens Nyheter över allt det här han säger och gör då. Och det vore ju för jävla dumt alltså om han kom någonstans överhuvudtaget alltså. Och bara en smakprov av hur man formulerar sig kring det här. Så ja, den här gången måste vi få det rätt från början, säger
Gorka till Dagens Nyheter. En 9mm pistol sticker fram under hans midnadsblå kostym. Och när han serverar redaktionen fredagspizza sprätsar han upp pappkartongen med en stilettliknande kniv han bär i skärpet. Rich låter det från Pentry till Arlington strax utanför Washington DC. Alltså, fredagsmys råder på America First, radioprogrammet där 53-årige Sebastian Gorka trumpetar ut Trump-propaganda 3 timmar varje eftermiddag inför 3,5 miljoner lyssnare. På studieväggen hänger en attrapp av en automatkarbin. Greetings, hälsade Sebastian Gorka med en låda cigarrer i ena näven. En gåva från en tacksam lyssnare. Ja, det är ju fantastiskt alltså hur de får till det. Och han är ju lite bullrig sådär, och det måste ju finnas naturligtvis över hela färgpaletten, alltså representation. Och ja, det är lite sådär speciellt faktiskt. Mm. Och ja, jag vet inte vad man ska säga egentligen när DN gör såna här små hyss alltså. Och en annan som vi skulle kunna säga någonting om, det är Tove Livendal naturligtvis. Och hon har ju suttit 100 år i tv-soffan och hon är liksom tung skribent på Svenska Dagbladet, den tyngsta faktiskt. Och det här är märkligt alltså, med 2 månader kvar till Europaparlamentsvalet, för nu kommer vi tillbaka till mycket Europa här. Och det här Europaparlamentsvalet, och naturligtvis måste Tove ondgöras över både det ena och det andra och det tredje i synnerhet kanske då. Och ja, det är mindre än 2 månader i alla fall till det här valet, och den svenska upptakten har tätt sig som en politisk docksåpa. Medieutrymmet har dominerats av spektakulära personfrågor. Det är svårt att föra fram sakfrågor i skuggan av rafflande relationsdraman, uppbrott, nya äktenskap, snabba formeringar av nya stjärnfamiljer. Ett flertal artiklar och inslag har setts om den nybildade folklistan. Den är både personmässigt och innehållsmässigt en färggrann tombola, beroende på vem av kandidaterna som eventuellt kommer in, visade sig först efteråt vad man fick. Det kan lika gärna bli en som röstar med socialister eller en som krokar här med konservativa, alternativet för de som vill omvandla sin valsedel till en trisslott alltså. Ja, det här är ju väldigt märkligt. Mer pliktskyldigt rapporterades om den nya migrationspakten som klubbades igenom i Europaparlamentet i onsdags kväll. Trots att den får sägas vara något av en ödesfråga för sammanhållningen i unionen, så ja, under decennier har utgjort och fortsatt kommer att göra en migränartad huvudvärk för flertalet medlemsländer. Och det är klart att nu är inte Tove dum, så därför jag har haft jättemycket korrespondens med henne förra morgonen. Men det fick ge sig tydligen. Ja, det här är konstigt i alla fall tycker jag. Ja, de frågor som unionens medlemmar har att hantera är av existentiell karaktär för Europas framtid. Och det kan vara sant alltså. Men kanske är det så att den här organisationsstrukturen bakom EU inte är så där jävla 100. Och innehållet, eller besättningen kanske vi ska säga. Mm. Det är inte själva friheten som vi säger som så. Nej, är det inte. Det är globalismens. Mm. Det är de globala vinstmaximeringsintressernas representation som sitter där. Mm. Man hör inte många av dem skrika om Investor. Nej, det gör man inte. Nej. Europas mäktigaste finansfamilj. Ingen vet vem de är. Utan några få som vet att det är Rothschild, fast inte är det. Nej. Ja, jag vet inte. Ja. Men överenskommelsen är inte bara substantiellt till innehåll, utan visar även betydelsen av att Sverige skickar parlamentariker till Bryssel med förmåga att nå resultat. Ja. Även om kompromisser innebär att ingen blir helt nöjd i det samarbetets villkor. I det här fallet har moderaten Thomas Tobé, som varit en av förhandlarna, påtagligt bidragit till att unionen nu har bättre redskap än tidigare att hantera en svår fråga. Ja, det är ju lite sådär halvspeciellt. Alltså, ja, faktiskt.
Men vi kommer tillbaka, för många saker måste tänka på nu här. I helgen begår Moderaterna valupptakt i en tid då EU-valet är viktigare än det någonsin varit tidigare. Vilket vi naturligtvis inte märker då. Det är frågor som unionens medlemmar har att hantera i existentiell karriär för den här framtiden då inför Europa. Och en uttalad fiend till vår demokrati, vårt sätt att leva och vår säkerhetsordning driver ett pågående invasionskrig. Alltså rysk vapenindustri går för högtryck. En militär framgång i Ukraina innebär med all sannolikhet ytterligare angrepp på andra länder. Och där skjuter hon ju ut sig duktiga tag, va? Beklagligt nog, men det, så är det, får man nog säga. Vår egen geografiska position i Östersjön gör oss till ett strategiskt mål, har hon läst någonstans då. Ja, den europeiska unionen behöver samlat möta detta hot. Att 23 av 27 medlemsstater är medlemmar i försvarsalliansen NATO är en styrka. Liksom att de flesta länder har insett nödvändigheten av en egen försvarsförmåga. Men det räcker inte. Försvaret av Europa och den frihet som många av medborgarna idag tar för given är inte en teoretisk fråga utan en praktisk uppgift här som nu inkluderar allt från produktion av försvarsmateriel till förmåga att möta cyberangrepp, vilket i sin tur bygger på förekomsten av ekonomiska muskler. Ska Europa bli en dynamisk plats eller ett museum? Ja, den frågan kanske vi ska ställa oss alltså. Och jag kan inte säga att jag tycker det svaret är helt givet. Det är ju helt upp till oss själva att vi i någon mån ska bli ett museum utifrån vad som tidigare har varit. Att det torde vara obestridligt. Sen att alla inte tycker det är så roligt, det är ju liksom lite av en annan sak, skulle jag vilja påstå. Faktiskt. Ja. Och jag får be om ursäkt, det blir inte lika som skrattigt sådär, fast det är många som tycker att det är framsigt när vi håller på annars. Men vi måste göra så här också mellan varven, det är bara så alltså. Sen är det tråkigt kanske, tycker många, men nej, det måste vara så här. Ja, och både beredskapsförmåga och framtidsutsikt handlar om hur väl Europa hävdar sin internationella konkurrensen när det gäller skapande företag som är tillväxt och vetenskap. 1997 myntades begreppet War for Talents, den fria tävlan om kompetens på arbetsmarknaden. Ja, betalt forskning och så vidare, ni vet. Ja, sen dess har den ökade rörligheten och utvecklingen av hybridarbete gjort konkurrensen om den attraktiva arbetskraften ännu tuffare. Talangfulla forskare, entreprenörer och affärspersoner kan nämligen fritt välja var deras förmågor ska komma till användning. Ja, jag vet inte, det här är ju klart. Förutseende universitet, arbetsgivare och stater anstränger sig för att öka sin attraktionskraft. Ja, i den bästa av sagovärldar så. Ja, men långt ifrån den verkliga tillvaro som vi lever i, det som kallas verkligheten. Ja. Det är en fråga som EU till stor del äger. Ska Europa bli en dynamisk plats dit talanger söker sig med allt vad det innebär av ekonomisk kraft, handelsflöden och kreativitet? Eller ska vår del av världen vara ett museum dit andra åker för rekreation och betraktelse av monument som tronar på minnet från fornstora dagar? Det går att påverka. Nu kommer de tillbaka till sanningen, eller mera, ska vi säga, beskrivningen av verkligheten. För lite grann är det så. Och Sverige måste bli, bära sin del i det här. Mm. Efter att ha exploaterat hela omvärlden i 100 år liksom, så där, då är det väl som det är, eller kanske 1000 år, då vet vi ju inte riktigt. Vi har ju sagt att det går längre bak, men vi kan väl, utan några som helst tvivel alltså, så kommer vi få sota rätt mycket för de sista 100 åren, det är helt säkert. Det kanske, jag låter det vara osagt, alltså, men jag hoppas att det inte var lika jävligt innan, men jag är helt öppen för att det till och med kan ha varit värre. Ja. Men du har inte lika lätt att se vidden av allting just då alltså. Allting är inte digitaliserat. Men som tur är så har man byggt en rätt stor filial på Riksarkivet en till alltså. Man har ju byggt om det här i Fränsta då, som väster om Sundsvall, och nu lägger man en i Härnösand som är, ja, det är lika långt norrut som Fränsta ligger västerut ungefär. Man ringar liksom in Sundsvall här på något märkligt vis, jag vet inte.
Ja, men där, och det kom vi i alla fall till mitten på 1800-talet från när någon var löjtnant och åkte upp med en båtsmansbesättning där för att sätta den andliga och själsliga prägeln på befolkning, den befolkning som skulle användas rätt för att Norrland skulle bli ett Indien eller förbli ett Indien, och så kan jag säga sådär. Ja, och ingen av dessa frågor är främmande materia för moderater. Det tog vi moderat alltså. Ja, jo, jag vet. Men tvärtom. Dessvärre försvåras den planerade moderata kraftsamlingen av att man inrikespolitiskt surrat fast vid masten på en skuta som det föreligger högst delade meningar bland medlemmar och väljare om man vill vara ombord på. Den nya könslagen alltså. Ja, det naturliga vore att tillämpa fri röstning och låta riksdagsledamöterna rösta enligt sin egen övertygelse. Vi skulle också underlätta för partiledningen att mobilisera entusiasm bland medlemmar i det förestående kampanjarbete, och det behövs. Men ja, för riksdagsbråk och docusåpa kandidaturer är det dock allt oväsentligt, är trots allt oväsentligheter i jämförelse med de stora uppgifterna EU står inför. Väljarna förtjänar att kunna jämföra tydliga agendor för Europasamarbetet med artikulerade förslag i de frågor som bara kan lösas i samråd med andra unionsmedlemmar. Moderaterna bör stå i första ledet. Men det hon säger här, det här borde de göra, men då undrar jag någon, det fattar ju vem som helst, men varför gör de inte så då? Varför gör moderata människor som man kopplar till Moderaterna som Anna Kinberg Batra istället? Just nu alltså. Är det någon som på allvar tror att det där gänget är något bra att ha då? Nej, det är det inte. Men det vet Tove. Helt säkert vet hon det. Mm. Det är det. Men det här blir det klart alldeles snart alltså. Ja. Och inte blir det mindre klart när Robert Bergqvist han är glad till slut alltså. Ja, glad spik i kistan, nu kommer sänkningen, säger han så här. Vad är det som är kistan i det valutafinansiella systemet, i kistan menar du kanske? Ja, det blir billigare på slutet helt enkelt. Ja, man vet ju inte. Faktiskt. Ja. Ja, det kan vara lite som det är med den saken alltså. Han har ju alltid varit en rätt så stram grej då. Ja. Och Gunnar Strömmer, förstås människor blir rädda, och nu kommer den här visitationslagen och det där också, och så kommer det en skjutning nu precis innan den går i. Bara så där, men utan nej. Ja, skjutning, ja. Ja, det är konstigt alltså. Jag tycker det är väldigt förståeligt att människor blir rädda, säger Strömmen, alltså justitieministern. Och känner oro och vad det får för konsekvenser om jag säger ifrån. Det måste vi erkänna, säger justitieministern. Samtidigt inser vi att om vårt fria, öppna, anständiga samhälle ska förbli öppet och anständigt, måste vi alla förstås göra vad vi kan för att visa civilkurage. Ja. Och så var det det här med valhemligheten. Är det civilkurage? När man inte har så mycket civilkurage som man kan stå upp för vad man röstar på inför myndigheten. Då är det väl som det är väl lite grann här. Jag vet inte. Och det innebär väl någonstans att om vi röstar i det här EU-valet så... Ja... Vi vet ju inte liksom hur det blir, och vi kan inte klaga på hur det blir heller. Ingen kan klaga på hur det blir om vi inte har sagt ifrån gällande det här systemet. Kan någon ha tänkt på det? Det kan någon ha gjort. Rinkens tjusning, skriver med skrattgubbar. Ja, konstigt. Det är konstigt. Spelet inom fyrkanten som lanserade begreppet split vision. Ja, det blir ju split vision inom rinken, så är det ju.
inom fyrkanten, inom boxen kanske. Så populär sport i, ja, det är oftast kallt där eftersom det finns is. Men Djupkåkällen i norr då kanske mera. Verkligen konstigt. Sådana, ja, massuggestionssporter kan man väl säga. Split vision är inte opportunist. Det är liksom spelblick där. Peter Eriksson som undrar. Faktiskt. Men visst alltså. Har man ingen split vision så där, då ser man aldrig när de försöker flytta speltrycket. Det, så är det också. Det är lite udda. Faktiskt. Jocke Körling tog det direkt alltså. Han kommenterade så han tryckte bara en like där, han fattade det. Ja. Udda faktiskt. Men en gammal hockeyback i Haninge ju, för fan. Volvo bygger ny fabrik i Mexiko. Ja, det kan man ju undra om det innehåller någonting eller betyder någonting i de här sammanhangen. Ja, många har ju idéer om vad det där kan betyda och jag vet inte faktiskt. Man kan väl kanske säga som så att det kan ju ha att göra med sönderfallet eller någonting. Det kan till exempel kanske Investor eller... Det kan till och med vara så att den här fabriken ingår i en planering om framförallt som inte ska vara att det är bara drogkarteller och skit runt knuten för USA, kan det vara det? Ja, för någonstans var det väl så här, sa vi, att för att man ska kunna göra det här i folkbildningsprojektet så krävs att man kontrollerar locket. Just det, lock it up alltså. Ja, locket uppe. Ja. Det är ju så. Och det har ju funnits vissa problem med narkotika. Vi har en föreläsning om det där. Om de här kartellerna. Sinaloa-kartellerna, Medellin-kartellerna och sådana här grejer. Escobar. Gustafsson. Wallenberg. Telefon. Utlämning till USA. Han har det för jävligt. Jag tror inte han har det så jävligt. Jag ska fråga någon i morgon faktiskt som har lite... Han har haft tjafs med han också sådär. Ja. Spännande. Då kommer du se något roligt sen. Någonting som ni aldrig har sett förut. Faktiskt. En annan sida av tillvaron kan jag garantera er. Ja. Och nu bör man rekrytera legoknäktar bland colombianska och mexikanska drogkartellmedlemmar. Alltså det är ingen som tänker då liksom att det här kan ju för fan vara arrangerat för att samla ihop skiten alltså och bli av med dem. Det gick ju bra då i El Salvador, det är en sak. Alltså, men det är en volym på verksamhet. Det är inte riktigt samma sak med Mexiko alltså. Eller Colombia. Det är ju inte det, det är något helt annat. Samma jävla telefonbolag i alla fall. Det är helt säkert. Ja. Det kan man ju fundera på. Jag tror inte de här negativa här i artikeln. Jag tror inte alls det här är något negativt på det viset. Och jag tror att... ja. Det är någon som har tänkt här alltså. Och jag tror det har med trafficking att göra. Antingen det gäller människor, vapen eller... narkotika, ja. Det är jag rätt säker på faktiskt. Eller för att inte säga att jag är helt jävla säker på det. Ja, men det blir en föreläsning mitt i det här då. Det går inte. Det gäller att tänka på många saker i det här hela tiden. Det är det alltså. Och arbetskraftfrågan tror jag inte vi ska se så. Ja. Det är bara det att man har låtit det här ta över. Så det har gått så långt så. Det är liksom failed state status på de här länderna.
hur man än gör. Ja. Faktiskt. Mm. Ja, jag tycker det är lite fantastiskt att se alltså när det slumpar som så om man får tid. Alltså, och de bygger fabrik i Mexiko. Ja, och ja, det här med Europa är, till skillnad från USA då, som har relativt, har Europa en rätt så robust och social säkerhetsanordning, alltså socialt sett i alla fall, säkerhetsnät då. Och det här är ju lite udda nu för pensioner och ja, sånt här, det finns ju liksom inte i USA på samma sätt alltså riktigt, nej. Och nu börjar det här ändå drabba de här europeiska länderna med det här med medlemskapet i NATO och så vidare, och det blir ju, det kommer ju bli lite surt alltså helt enkelt. Mm. Och jag vet inte, kanske EU måste tänka till lite i de här försvarssammanhangen. Vad är det man ska göra? Är det verkligen säkert att man ska kriga med Ryssland i de här sammanhangen? Jag är inte så säker på det. Jag är helt säker på att det inte är så det är. Ja. Och nu ska de betala för till Ukraina då ännu mer. Och jag vet inte, det är väl så att det är plånboken som måste få fälla avgörande här. Helt enkelt. Ja. 3 januari, ja, 2023, min födelsedag alltså. En varg dödade Ursula von der Leyens favorithäst, en ponny vid namn Dolly, som det klonade fåret alltså. Ja. Gensaxade fåret, ska man säga, om man vill. Därefter meddelade von der Leyen att hon vill utreda vargarnas framtid i Europa. Ja. Och nu har det blivit så tokigt så shetlandsponnyer har attackerats av en varg här i Sverige då. I någonstans i Uppland. Mm. Det är konstigt. Ja. Det där med EU, Tove Livendals artikel där. Ja. Och den här listan. Ja. Ja, det där är ju lite märkligt alltså. Ja. Och vargarna dyker upp överallt, de här ryska vargarna som köptes in. Ja. Det var inte så att man behövde bredda den genetiska basen där. Man behövde det på grisarna i och för sig, på de efter andra världskriget där. När grisstammen var uppäten så att säga. Då behövde man bredda, då hade man genetiker. De kom från LRF nästan i Sverige. Ja, då började man bredda den genetiska basen, sa man. Ja. Han som ledde det där projektet, han blev sedermera bankdirektör i SEB förresten. Så var det också. Sen kom han på kant med ledningen. Då fick han bli bankdirektör i Handelsbanken istället. Täby-kontoren. Mm. Tidningarna stod att han var Sveriges högst betalda tidningsläsare. Där ser man hur det kan gå. Ja, och så kommer Danska Vino där som är ansvarig för presidentvalskampanjen 2024 och Donald Trump. Och lägger upp något konstigt. Det är en pingvin och ett isflak som bryter sig loss. Och pingvinen är pigg och smart. Han springer till sista stället där. Och sen hoppar han över och kommer bort till alla de andra pingvinerna igen. Och Conny skrev jag med en glad gubbe. Och man kan lägga en massa olika tolkningar på det här då. Och det gör alla, inklusive Conny faktiskt. Och det är lite kul. Och de flesta har någon, ja, ihärdig jävel, den där Conny Greve. Eller Greve Conny. Ja, Niklas Einarsson, han föreslår att en ute på tunn is nu igen. Alltså igen, ja. Q-Onny, tycker Rydström där då. Det är lite kul ändå. Ja, och Conny försenat till fredagsmyset. Ja, det vet jag inte, men det är Madame Backlund. Och så vidare här. Och Reine, han tycker att Skavin har blågul koll. Och det skulle jag väl vilja påstå att det har han nog faktiskt. Ja. Och ja, Skavin verkar mena att ingen behöver känna sig ensam eller utelevnad här inte, säger Paolo. Ja, nej, men, ja, men så kan det ju vara. Mm. Det här blir jag. Det finns en annan tagning på det här. Mm. Faktiskt.
Sådär. De har med EU att göra. Och den här listan. Faktiskt. Mm. Jag vet inte. Men jag kan säga att jag tror något. Det kan jag säga. Jobba övertid, annars är du en Sverigehatare. Jag vet inte om jag tog upp det senast på myset när jag sa det här med att vårdförbundet och de här och Kommunal då har gentemot sjuksyrorna då gått ut och sagt att ni måste räkna med sänkt lön och ökad arbetstid eftersom vi har gått med i NATO. Och när jag fick höra det så garvade jag ju så jag blev, alla skrattade som i sammanhanget, utan de andra tyckte det var jättetråkigt. Ja, men det är klart att det här är ju gjort för att skapa reaktioner. Och mycket riktigt i Aftonbladet så kommer ju då en, ja vad ska man säga, lite syrlig faktiskt. Ja. Lita nia om det här. Och jag skriver världsklass, för det kom som på beställning faktiskt. Ja. Och ja, jag vet inte vad man ska säga. Blir man automatiskt ett girigt arselhål när man blir arbetsgivare? Ja, det här är ju lite av dilemmat i de här sammanhangen kan man säga. Men vi kommer tillbaka till det här också. Det här med politiker och ledarskap alltså. Hur mycket ledarskapserfarenhet de här individerna har. I bemärkelsen av att leda. Som ledare alltså. En funktion. Inte någon jävla titulatur. Alltså en position i en organisation. Nej. Hur mycket ledarskapsförmåga har de här egentligen? Har de ens varit lagledare för ett knattetjejlag i innebandy? Eller hur? Har de skapat ur ingenting stora strukturella rörelser bland befolkningen som drivs av ett ideologiskt patos? Har de hållit på mycket med folkbildning, upplysning till vidare ledning och upplysning? Överhuvudtaget har de nu. Nej. Liksom, är inte det här ett uppenbart? Man kan ju tycka det i alla fall. Och jag kan ju tycka att fler borde tycka det. Mm. Så är det också. Och nu är det dags att vara förberedd för krig mer än någonsin tidigare, säger Kim Jong-un. Ja. Så är det ju. Mm. Och ja. Makaronen och celler där då. Jag vet inte. Och makaronerna köper massa gas från Ryssland och har inte talat om det för Säller. Eller Säller kanske vet, men kan inte göra så mycket åt saker för han måste hålla teatern med liv. Mm, han har ju köpt några husen också, va? Här förleden. Ja, det var någon engelsk kungahus, tror jag. Eller, där kung, ja, men inte kung Charles gamla barre som han. Ja. Tänk så oskickligt att inte tänka på att det skulle bli massa liv på det. Ja. Ja, det är ju lite udda. Mm. Ja, och det här är med ukrainska soldater alltså. Vi vet inte alls vad det där är för någonting. Jag pratade med någon igår där som hade pratat med någon som har varit instruktör där nere i flera omgångar och med ja, för det vilda då, hävdar att man har fått garantier att det var reguljära enheter och inte några jävla milisförband liksom, eller busgäng eller vad jag ska kalla det för. Och ja, som sagt, jag låter det vara osagt alltså, men jag har lite svårt att tro på den här reguljäriteten helt enkelt. Men visst, det kan finnas några tappade själar där också, så kan det vara. Och Sverige fanns bland länderna som var med att stoppa naturrestaureringslagen, den lag som har tagits fram för att rädda förstörd natur som DN har beskrivit. Och det här är ju lite speciellt alltså. Och det här kommer liksom, skedde i smyg och ja, på något vis. Varför gör man något sånt för?
Vad är anledningen? Hur många anledningar kan det finnas? Anledningen kan inte vara att alla skulle förlora på det. Alla, precis alla. Det kan inte vara anledningen. Det kan det inte vara. Varför skulle man göra det så dåligt som möjligt för alla, för precis alla? Så det är inte det, alltså. Det är något annat. Och vad kan det då möjligtvis vara? Om aldrig så lite, så i alla fall något bättre för någon, då måste det vara minst. Och sen kan det ju vara lite till också. Kan vara rätt mycket bättre för några också. Tänker vi på SCA. Just det. Jaktstugor. Skogsbestånd bokfört. Värde på skogen. Ja. Bärplockare kanske vi kan ta in. Kan ju vara något. Jägarna. Ja. Det är lite sådär. Alltså det ska jag väl. Och alla i de här sammanhangen så det visar sig så här, alltså alla med stor vana att leda små och medelstora företag, och det visar sig då att det var jättekonstigt det här när Ursula von der Leyen, hon med döda ponnyn där, inte Molly men Dolly, hon anklagades för korruption. Nu ratade två stycken kompetenta kvinnor för en manlig partikamrat. Och det här är ju jättekonstigt alltså. Och då, hon som är så på hugget nu med att utreda vargar och såna här grejer. Då äter just nu när den här dyker upp, när hennes korruption som är snarlik den här som Anna Kinberg Batra håller på med. Konstigt alltså. Då blir det vargattacker i Sverige. Två kompetenta kvinnor som presterade bäst på rekryteringstesterna. En av dem var Anna Stellinger, chef på Svenskt Näringsliv. Vem fan är det som är chef där förresten? Ändå gick jobbet till en tysk manlig partikamrat till Ursula då. På senaste tiden har en skandal rullats upp till kring en chefsutnämning i EU. Piepergate, eller Marcus Pieper är namnet på den tyska kristdemokrat som fått ett nyinrättat toppjobb att leda EUs arbete för små och medelstora företag. Och han har nämligen drivit jättemånga små och medelstora företag. Stor erfarenhet från den sidan. Han är såväl partikamrat som landsman med EU-kommissionens ordförande Ursula von der Leyen. Alltså, eller von der Leyen. Ja, det är ju jättemärkligt. Av de tre kandidater som klarade nålsögat att gå till slutomgången var han den som presterade sämst enligt flera medieuppgifter. Ja. En som presenterade bättre var Anna Stellinger, chef för internationella EU-frågor hos Svenskt Näringsliv. Hon har drivit väldigt många företag och är väldigt erfaren i de sammanhangen. Och man undrar ju liksom hur länge de tror de kan hålla på med det där och ändå säga att de så att säga, är intresserade av företagen i det här. Och inte för att bevara den här strukturen som gynnar ett fåtal intressen på allt fler andras bekostnad. Det här är ju dumt bara, rakt av alltså. Ja. Och Europaparlamentet röstar på torsdagen för en resolution som innebär att anställningsprocessen ska göras om. Gör om, gör rätt, i uppmaning till Ursula von der Leyen. Ja, vi måste gå till botten med det här och avbryta anställningsförfarandet. Rekryteringen ska beakta meriter, kön, geografisk balans i EU. Ja, man kan ju ta den här listan då. Beakta meriter. Ja, hur mycket har de då stått på andra sidan för att stått i motpartens skor, alltså företagens skor. Ja, och för att förstå vad som är bäst. För det företagen du bygger, det finns inte de, så finns inte EU, finns inte någonting. Och så vidare sådär. Hur mycket har de stått där då? Ja, så den kan vi ju skita i alltså. Rakt av alltså, meriterna. Det är helt meningslöst, för det är ingen av dem som har någon. Sannolikt. Ja. Och kön, ja, det ska ju vara lika behandling, så
Det vet jag inte riktigt. Men det vill bara säga att man är en telefonkiosk liksom. Det finns ju inte så många sådana inkvoterade. Så då måste man ju få det då. Eller? Ja. Och sen då, geografisk balans i EU, säger Helene Fritzon, EU-parlamentariker för Socialdemokraterna. Ja, och hon är väldigt, väldigt ledsen och svensk i sitt hjärta, och då blir man extra arg när man ser att det finns en kvinnlig sökande som har högre meriter än von der Leyens partivän, en sökande som dessutom skulle öka jämställdheten i kan det väl inte göra? Det finns ju redan män och kvinnor och många som helst, och så finns det många andra kön som helst. Vad är det för jävla dumheter? Och kommer från ett land som behöver stärka sin representation i kommissionen, säger Helene Fritzon. I parlamentet röstar 382 ledamöter för resolutionen, 144 röstar mot, 80 avstod. Ja, även Sverigedemokraterna står bakom kritiken mot Ursula von der Leyen. Ja, korruption är korruption, även i blå kostym. Kommenterar Charlie Weimers från Sverigedemokraterna. Ja, jag vet inte. Vad ska vi säga egentligen? Ja, lite speciellt alltså. Kan jag tycka. Och sett i ljuset av då att det blir nya vargfrågor i Sverige. Det är en svensk som blir förfördelad, som kommer från ett Wallenberg-kontrollerat organ. Och vargarna har ryska gener. Fixar det på Umeå universitet i grund och botten. I stora drag alltså. Rätt mycket kringelkrokar för att dölja det naturligtvis. Och Finland börjar gnälla på det här DSA-avtalet och så vidare. Sverige säger ingenting. Justitiekanslern hade inga synpunkter på det här som remissinstans alltså. Det är så avtalet. Betyder det någonting? Ja, vi får väl se. Och fina saker ändå vår. Eller hur? Ja, som sagt. Och Strömmer, han är ju farten i övrigt. Han måste få stopp på kriminella advokater, säger han så här. Och om det inte finns en enda advokat som tackar nej till pengar och berömmelse, så lär det bli en helvetes glest i de här leden i alla fall, vad det lider. Och att det kommer då förvaltningsassistans i form av det här DCA-avtalet, ja, det tycks ju inte ha oroat överhövan då. För vi kan nog räkna med att både Space Force och Commander in Chief skiter höger fan i svenska advokaters rättigheter när det står, ja, så att säga, Förenta Staternas konstitution är vad som är angripen i sammanhanget. Det kommer helt enkelt att bli jävligt tråkigt alltså. Lycka till, säger vi i alla fall. Och en utredning får nu i uppdrag att se över de åtgärder som kan stärka rättsväsendets integritet och advokatkårens motståndskraft mot kriminella. Det skriver justitieminister Gunnar Strömmer med flera. Och det dödliga skjutvapenvåldet har tredubblats på 10 år. Förra året hade Sverige 9 gånger fler dödsskjutningar än Norge, Danmark och Finland tillsammans. Och antalet sprängningar i fjol är det högsta som noterats i Sverige. Det handlar om integritets- och trygghetsförluster för brottsoffren, för den som har sitt hem förstört av en bomb eller som mister livet på grund av en förlupen kula. Eller för de äldre som lurats på sina besparingar av telefonbedragare, eller de butiksägare som utpressas av lokala droghandlare. Ja, och varför de lokala droghandlarna utpressar butiksägare och drar ljus på det vet jag inte riktigt, men det kanske är så att de vill ha sitt lager på hyllan då, eller något eller sånt där kanske. Ja, jag vet inte. Och inte heller Sveriges advokatkår då är alltså, ja, advokatskrå, är förskonad från gängens infiltration och påtryckningar. Och som sagt, vad säger han Gunnar Björnstrand till Jarl Kuller i sommaren hade slen, advokaten Egerman och greve Malcolm. En slags parasit på samhällskroppen tror jag. De producerar inte så mycket realvärde. Alltså realvärdeförädlingen på ett advokatjobb, det är ju liksom
hålla sig till lagen, det är ju liksom redan från någon förädling är det ju aldrig tal om. Nej. Det är nog mycket av det där som skulle kunna, om en maskin som kunde prata kunde förklaras. Jag vet inte. Ja, det är i högsta grad värt att försvara en självständig och från staten oberoende advokatkår. Jag vet inte riktigt. Om staten ska verka för allas bästa så kanske det inte är så bra att ha en från staten oberoende advokatkår. Eller? Det ska en annan målsättning på något vis då, eller hur fan menar du? Implicit måste det ingå i statens åtagande att verka för allas bästa. Är det de som inte har fattat det än, eller? Här verkar det svårt. Sitter liksom fast. Ja, det är märkligt ju. Konstigt ju. Ja, och det här är ju en lekstuga som alltid har varit en lekstuga och aldrig varit något annat än en lekstuga. Alltså. Finns ingen advokat som inte tackar ja till pengar och berömmelse, säger väl Donald Trump, eller sa Donald Trump. Ja, vi måste få stopp på de advokater som agerar kriminellt och i strid med god advokatsed. Sedvänjan i advokatkåren är väl knappast bra. Då hade vi väl inte haft det här problemet. Och istället försöker man nog marginalisera det här problemet. Det är väldigt litet, så ja, vi tillsätter en oberoende utredning och så blir det bra sen här. Ja, vi får väl se helt enkelt. De har väl inte påtalat så jävla mycket att valutafinansiella systemet skuldmätta. Det har jag bestämt för mig, för jag har pratat med jävligt många advokater om den saken. Då skriker de inte lugna ur sig för. Nej. De vill inte hamna på kant med banken helt enkelt. De vet vad de har sina klientmedelskonton till, och det vet banken också. Det är bara så. Och regeringen går vidare med förslagen om skärpta krav på partilotterier trots protester från S. Ja. Att även förbjuda dem helt finns på bordet. Alltså. Men det lär ju inte tvättas några pengar där. Det fattar ju vem som helst. Ja. Det tror jag är helt omöjligt. Då hade ju någon sagt något. Eller hur? Jag tror det i alla fall. Ja. Kanske inte är så. Väldigt bra. Sverige är fantastiskt. Och de här lotterierna, alltså, vad är det som hindrar då att någon skyfflar in mycket svarta pengar som helst? Får du bara in dem i kontosystemet sådär så? Ja. Det är ju inte så att skattemyndigheten kommer att jobba liv ur sig för att... Nej, det kommer de inte göra. Sossarnas lotteri. Om sossarna vinner valet då? Är skattemyndigheten intresserad av politiskt måltavla för det? Inte en chans. Jan Emanuels ungdomsvårdshem i Hassela, andan. Titta på Hassela, vilken liten konstig liga. Eller hur? Och bra betalt fick han också. Ja, men det är klart att det gick ju by the book såklart. Han som äkla affär hette Per Nud. Finansminister under Göran Persson. Tror han hade kontakter i regeringskansliet kanske. Ska ha någon liten jävel då i sådana fall. Ja, man undrar hur långt bak den här teatern är riggad alltså. Kan man verkligen fråga sig. De här hemmen. Ja, konstigt det där. Man vet ju inte riktigt. Vad gör man där? 2 av de här hemföreståndarna förresten. 10 före detta hemföreståndare var de väl också då redan. Ja, bra. Jag hade bra moral båda 2, 45 år gamla. Nu blir hjärtinfarkt. Men det var ju konstigt. Konstigt det. Det verkar som det här sitter ihop på något märkligt vis. Undrar hur det är alltså, egentligen.
Det är inte så många människor. Nej. Ja, det kan man väl säga. Mm. Vi utesluter inte förbud mot partilotterier. Nej. Inte skulle väl de vara frestade att sälja politiska tjänster för att sälja partilotter. Hur många, är det förbjudet för någon enskild part att köpa? Eller finns det några som har köpt otroligt mycket lotter? Eller? Ja. Lustigt alltså. Mm. Får man ju säga. Och ja, det trappas upp. Ja, och media hävdar att Iran nu har Iran. Ja, eller Iran har Iran då. Ja. Det är udda. Mm. Kommer de slå på? Det tror inte jag. De kommer kanske slå på, men det kommer bli bekämpat. Så det är inte mer med den saken. Nej. Kanske Israel behöver be USA att inte skjuta på Iran. Till slut. Ungefär som när svenskarna står på knä och ber Vladimir Putin komma hit och ge oss billig diesel. Mm. Ja, man vet ju inte riktigt hur det där kan bli alltså. Mm. Och Peskov, han tycker att det är rena skämtet att ha konferenser i Schweiz utan Ryssland gällande freden i Ukraina alltså. Mm. Det där är konstigt alltså. Mm. Faktiskt. En organisation, en grupp som är i balans och inte är stressad, tål stora störningar och agerar rationellt på intryck och utmaningar. Mm. Ja, men så är det ju. Så är det absolut. Mm. Och man får nog säga att Ryssland visar prov på jag vet inte vad. Alltså. Och här kommer den konstigaste idag. Det är Björn Wiman, ingenting är omöjligt för Jan Emanuel och andra politiska rättshaverister. Och det tror jag ingen har missat när alla kallar mig för, eller många kallar mig för politisk rättshaverist. Och jag vet inte vad, är det FOI eller är det Säpo eller är det Aftonbladet eller är det Expo eller är det Sveriges Television med hjälp av han, allt den konspiration, Kent Werne eller kanske är det Svenska Dramaten då eller... Det finns inget stort institutionaliserat organ som... De har nog uttalat sig allihopa skulle jag säga. Mm. Och det kommer ett stycke i den här artikeln som är närmast helt otroligt. Alltså. Men den börjar så här i alla fall. Det var nästan som en chock, och det här är naturligtvis inte alls planerat. Nej. Eller ett tekniskt haveri efter två framgångsrika aftnar på bästa sändningstid innehöll onsdagskvällens Aktuellt ett gapande tomrum. Man famlade efter fjärrkontrollen. Vad falls? Inte en enda sekund med vare sig Jan Emanuel eller Sara Skyttedal. Inte en enda festlig felstavning. Eller flygande helikopter. Ingen mansplaining om beslutsprocessen i EU eller något frustrerande försvar av för vanligt folks ragga bilar. I sitt nyhetsbrev i veckan skrev statsvetaren Andreas Johansson Heinö, förläggare på Timbro, om hur folklistan på punkt efter punkt prickar av populismens checklista. Oviljan att kalla sig ett parti. Vad var det de sa där? Vad var det han sa? Martin Agård i Aftonbladet om mig där. Och det tog väl hon fasta på, hon Wikström där, ja, i Sundsvalls tidning. Ja. Mm. Ja, det där var konstigt. Nästa, ambitionen att samla folk från olika politiska läger. Det öppna föraktet mot etablerade politiker. Det låter ju som det skulle ha skrivit av de här små organen som jag just räknade upp. Och mig. Eller det fria kanske. Vad konstigt. Folklistan är det mest renodlat populistiska projektet i svensk politik sedan åtminstone Ny Demokrati i början av 1900-talet, skrev Johansson Heinö.
Ja. Ja, vi låter väl det stå som det är så länge då, kanske så vi kan klura något här längre ner då. Då, för 30 år sedan, då var det DN Debatt som tjänade som lanseringsplattformen. Den 25 november 1990 kungjorde skivbolagsdirektören Bert Karlsson och greven Ian Wachtmeister sin intention att registrera ett parti som skulle stoppa stölden av Svenssons skattepengar, byta ut lapplisorna och behålla det välfungerade systemet med rikskuponger. Ja, Nydemokrati startades den 4 februari 91 med mottot sunt förnuft och personlig frihet och hänsyn till andra, och ett partiprogram som bland annat innehöll programpunkterna roligare att leva. Hur det gick, det vet ni ju, men Nydemokrati startades den 4 februari alltså. Ja, med det här och ja. Man åkte ut efter en mandatperiod. 2001 vann förresten Jan Emanuel då, Jan Emanuel Expedition Robinson bland palmerna på Paradisyn Mensirip i Malaysia, och den historia som nyss sades ha tagit slut fick en början. Av samma historia har vi nu lärt oss att ingenting är omöjligt. Sannoliken är det svårare för en kokosnöt att ta sig in i Aktuellt studion, ska det nog stå, än för två rättshaverister att komma in i EU-parlamentet. Ja. Kanske det är så att folk börjar förstå vad det här EU är till för egentligen. Mm. Det är liksom en överstatlig organisation som hjälper till med de här grejerna att hålla Tyskland nere så att Ryssland kan hållas ute och att USA kan vara inne i det här. Vem är det som har hittat på det här då? Kolet och stålet och det här. Mm. Och det var ju CIA-finansierat från början. Vilka är det som har styrt CIA hela tiden förresten? Bröderna Dahl kan vi säga då. Mm. Kände de några svenskar, de där två? Kanske det. Nu vet man inte. Nej. Det här måste väcklas upp baklänges. Jan Emanuel har lagt väldigt mycket pengar på det här. Ja. Så mamma kan väl nästan säga så här, att ta in ett gäng kokosnötter i alla fall i Aktuellt studion. Det verkar ju inte vara så svårt i alla fall. Det verkar ju vara väldigt lätt. Eftersom det alltid är där, med så många där. Ja. Så är det ju. Mm. Faktiskt alltså. Så det kanske är lätt för rättshaverister att ta sig in i EU nu. Ja. Ja, det där trasslet med de här hemmen, jag vet fan. Alltså. Jag var ju lite kritisk i det här. Jag tycker ju ändå att då, någonstans borde väl de då som säger att de går till torg, eller det här som man säger, borde ju de ha liksom upptäckt att det fanns andra. De, varför hör de inte av sig liksom? Eller vad menar de? Du inte vet vilka de är eller så. Det är ju jättemärkligt det där. Faktiskt. Eller är det någon som har tänkt här nu? Ja. Nej, det vet man ju inte. Nej. Mm. För det är väl lite grann som Ostaf säger. Det måste väl vara något övergripande. Om den djupa staten ska motverkas, så måste den motverkas koordinerat. Ja. Så är det. Då måste det koordineras mellan länderna också. Och då är det trots allt lättare att ha det samlat kring. Där EU skulle kunna fylla en roll där. Det blir ju lite grann det där EU i sin nuvarande form och tappning som blir lite tråkigt. NATO i sin nuvarande form och tappning. Israel i sin nuvarande form och tappning. För det är trots allt jävligt opraktiskt att bara tro att liksom, när man river allt det här och bara så hittar vi på något nytt, sen vi vet inte vad riktigt än. Det kanske inte till och med så gamla husen så. Ja, och sen gör man det man ska göra istället för någonting annat. Ja, vi vet ju inte liksom hur man tänkt där, eller vi tänkt, och ingen har tänkt kanske. Nej. Ja, och tänk om de populistiska frågorna är något som befolkningen verkligen bryr sig om istället för de konstruerade polariseringsfrågorna som förstärks med hjälp av media. Jag tänker om det börjar bli så istället.
Det måste ju funnits en anledning till all den här uppmärksamheten från Aftonbladet och FOI och Säpo och Dramaten och fan hans mormor. För att inte tala om Expo. Nej, men jag vet inte. Det är ju alla liksom. Det här är ju väldigt konstigt. Men det är inget. Det är ingen planering bakom det här. Det bara blev så här ändå helt enkelt. Ja. Mycket, mycket, mycket speciellt. Jaha, och fan ska vara orakel i vår osäkra tid i Svenska Dagbladet. Mm. Allting utgår från individen som därom måste vända sig själv inåt för att komma framåt tillsammans med andra. Och det är inte alls så lätt att förstå det. Och man börjar här i kulturens tecken då med en artikel som heter alltså, när det ska fan vara orakel i vår osäkra tid, alltså när världen framstår som mest osäker, när tillvaron knakar och brakar inför möjliga paradigmskifte, vem dyker upp till som ett orakel från hinsides världssjäl då? Ja, det är Jan Schaman alltså förstås, doktorn, forskaren samt rådgivaren kring parapsykologiska frågor med politisk inriktning. Han träder åter fram ur skuggorna på teatertribunalen för att tala om historisk lagbundenhet. Med otaliga exempel pekar han på rimligt och orimligt vad gäller den mänskliga kulturen. Han anar framtiden. Richard Turpin, aktör och för detta konstnärliga ansvarig på just tribunalen, låter Jan Schaman drabba världen med jämna mellanrum. Det har han gjort ända sedan 2008, men scensättningen som Jan Schaman på stan och Jan Schaman färdigflabbat med seansen som lätt absurd form, domedagsröst och en vetenskaplig självsäkerhet som hämtad från Strindberg, säger han om hur världen ska förändras. En sak är säker, nu vänder det. Det börjar optimistiskt. Herr Schaman läser dikter under parollen poesin till makten, varefter han demonstrerar med ivrig assistenthjälp av Hugo Bernard Hjelm. En lång rad maskiner som hjälper honom att få kontakt med framtiden. Den här gången liknar vår vän Jan doktorskollegan Faust. Ja, ja, som sagt, Lerne, Leid, den ordens och klagen kanske man ska säga, men det var Göte det. Ja, där han ivrigt iför en kostym med en mängd bläckfiskar beskriver dessa närmast konstruktivistiska manicker som skapar möten med mefistoelisk kunskap. Jan har ju alltid varit en aning rysk och scenografin ekar tidigt 1920-tal. Ja, teatertribunalen som sagt var. Obligatorisk historielektion kommer därefter. Jan Schaman går igenom faser där människan levt gemensamt kollektivt, tagit ansvar för gruppen och dess välstånd istället för att hylla och hjälpa individer och en marknad. Han börjar från stenåldern och samlarna och slutar med en slags hyllning till svenska folkrörelser under 1900-talet. Han är ju en aning opolitlig, Schamanen. Det är ju inte alla som håller med om detta urval av historiska höjdpunkter. Men Jan är ju som han är. Och han håller till exempel upp Platon som är ett exempel på istadig historierevisionist. Till sist blir det besök på en plantskola för framtida ungdomar där optimismen ska inympas på den nya släkten. Det går dåligt. Trots att nuet hoppas på nya tider som väl bara kan bli mer jämlika och goda, verkar det omöjligt att få dessa unga att måla upp visioner. Tiden rör sig framåt, men är framåtskridande verkligen alltid gott? Jan Schaman pejlar in världen. Plötsligt ser han nya oroshärdar och hur sammanslutningen BRICS röstar för en ny ordning. Dessa länder, främst Brasilien, Ryssland, Indien och Kina, har ett uttalat syfte att utgöra en motpol till västerländernas ekonomiska dominans. Är det dessa länder som till slut ska krossa den för Jan så förhatliga kapitalismen? Till vilket pris? Nej, fan ska vara Schaman alltså. Och gammal marxist-leninist också, som det verkar. Richard Turpin, som förr låtit Jan Schaman vara fylld av raseri och indignation över marknadsliberalismen, verkar släppa på gasen. Visst är han en aning uppgiven.
Han låter teatern göra det den är bäst på. Ställa frågor. Medan han försöker titta framåt genom krutröken. Det vänder, men vilket håll vänder året egentligen? Ja, det kan man fråga sig. Kanske det är så att altruism är altruism och egoism är egoism. Ja, man vet ju inte det liksom. Hur ska man kunna veta det? Det kan ju vara det ena eller andra, menar jag. Eller så kan det inte vara något annat än det ena eller andra. Nej. Även om egoismen kan få plats in i altruismen, men altruismen kan inte få plats i egoismen, tror jag. Men det är kanske lite yin och yang det där också, det vet man inte. Aldrig så lite, det är alltid något. Ja, det får man fundera lite på faktiskt, om man inte har gjort det. Så. Ja. Och kommer den här konstiga grejen, alltså, så, att det dyker upp en risk här alltså. Bostadsrättsföreningar tömts på miljoner, hundratals köpare lurade, en mardröm alltså, och ja, deras hem riskerar att säljas på exekutiv auktion. Det visar sig att bostadsrättsföreningen inte betalat sina lån till banken och riskerar konkurs alltså. Ja. Och det här är en mycket märklig situation, därför att om banken kan väl sätta det där i system egentligen, och de styr både räntenivåer och skapar av betalningsmedel genom att skapa lån, och de kan ju hålla sig med byggföretag som har lån i banken. Och sen för alla som köper bostadsrätter i den här bostadsrättsföreningen också fördelaktiga lån i den här banken. Mm. Och sen höjer då banken kraven på föreningen. Mm. Och de får sälja med förlust. Men skulderna har de kvar. Bankerna har både deras skulder som tillgångar och lägenheternas värde som de säljer till nya. Mm. Är inte det här fantastiskt? Ja, konstigt. På fallande marknad kan det hända mycket nu alltså. Ja. Otroligt märkligt. Ja. Svenskt ledarskap för hållbar utveckling, SLSD, grundades 2013 av Sida och VD från flera svenskbaserade företag för att inkludera näringslivet i processen att ta fram Agenda 2030 och de globala målen. Och det här är någonting jag delade för ett par år sedan, sådär. Men jag tog upp det här igår, eller igår var det. Ja, de här ingår 26 företag och olika expertorganisationer. Företag som ingår i det här, ABB Sweden, då, AstraZeneca, Atlas Copco, Axel Jonsson, Elekta, Ericsson, Företagarna, H&M, IKEA, ICA, Indiska, KF, Lindex, Löfberg, Ratos, Sandvik, Scania, SEB, SPP, SSAB, Systembolaget, Tele2, Telia, Tetra Laval, Unilever och Volvo. Expertorganisationer är ett par stycken också, sådana här. Och jag vet inte vad man ska säga. Kan det här vara något konstigt? Mm. 10 april 22 delar den där. Mm. Är det verkligen så att de där är styrda då av det här VEF och Agenda 2030? Nej, jag tror vi nästan fattar det där, så det är bara retoriskt alltså. Ja. Det är ju, ja. Vad skulle man kunna tänka sig att det här är gjort för alltså? Mm. Det kan man ju undra faktiskt. Mm. Faktiskt. Lite speciellt är det allt. Ja. Man får ju snart ställa sig frågan här. Hur otydligt kan det egentligen ha varit, kan någon tycka? Eller hur jävla övertydligt ska det behöva bli? Ja, det är naturligtvis svårt att veta. Alltså. Rekordmånga självmordshot till kronofogden. Ja, det där är konstigt. Man kan säga så här, artikeln säger så här egentligen, när kronofogden får en föga hedervärda uppgiften att förhindra självmord för att rädda bankernas balansräkning. Ja, varför är de så, vad spelar för roll med de där självmorden för? Är inte kronofogden där för att bevaka någon form av finansiella intressen? Det är väl inte någon jävla välmående organisation? Vad är det för jävla dumheter? Stå upp, vad fan ni är till för istället? Råttjävlar. Rakt av liksom. Är det på något vis svårt där?
Ja, men man tror fan inte det är sant alltså. Ingen som helst jävla skam i kroppen. Det är ju bara så. Nej, det var på jobb, jag gjorde bara mitt jobb. Jaha, nej men vad bra då. Och så kom och gnälla liksom. Ja. Och ska det behövas vara så liksom att man dammar av förslagen med att ärva skulder då? Innan tillräckligt många människor i publiken förstår vad fan det här är för någonting. Ska vi införa gäldstugor igen kanske? Med arvsrätt på dessutom. Mm. Ja. Och att ingen på myndigheten inser att det monetära systemets fundamentala funktioniska, eller funktionsmässiga brister leder till det. Ska vi tro på det ens? Är de helt jävla dumma i huvudet eller? Vad är problemet? Det är ingen som tror att ingen på myndigheterna förstår det här. Det är klart det finns några som förstår det här och kan berätta för de andra. Adressera rätt problem för helvete. Det ska det vara så svårt det? Ja, jag vet inte om det är ryggrad. Röntgar de innan de anställer dem där? Det får inte finnas tillstymmelse till ryggrad. Eller vad fan beror det på? Ja, jag vet inte. Den ökade mängden självmordshot är det som sticker ut mest, säger Linda. Fan, hon heter inte Synderfors, eller vad hon heter, Synderfors, man vet ju inte liksom. Ja. Och de har tog emot 334 självmordshot. Det kanske är som i Sundsvall, med socialtjänsten. I parken där. Som har problem med att missbrukarna drar linor på fönsterbläcket på deras tjänsterum. Det går så långt så statsministern, eller vad man ska kalla den för, den där lillfiguren där. Han tar med sig nationella insatsstyrkan på socialtjänsten och socialministern och åker dit. Mm. Och då får han dessutom när han är till lunch höra talas om skifu. Tänka sig. Det var konstigt. Ja, vem vet, han kanske fick höra talas om Deripaska också. Det vet man ju inte. Jag fick inte vara med. Nej. Nej. Ja. Och det är naturligtvis ett dilemma där. Man måste överleva i det här systemet, eller på något sätt alltså. Det går ju att överleva utanför också, men det krävs ju att man har liksom social uppbackning för sånt då alltså. Annars går det inte. Nej. Utanförskapet är vad det är då alltså. Ja. Och det är klart det här, det är ju många som då tycker att man är dags att köpa baseballträ och börja rensa ut och sopa ut. Och det är ju klart att det är ju ingenting som är aktuellt som jag ser och inte någonting som ska ske heller. Men det är ändå någonting som kommer att ske om ingenting annat händer. Det får man också ha klart för sig. Det får man också ha klart för sig. Mm. Det är lite speciellt alltså. Ja. Och ja. Det är opassande att folk biter varandra i en, ja, det är lite udda det här måste jag säga alltså. I Norge. Mm. Faktiskt, en artikel som är lite, och med avseende på det här medeltiden och sista 1000 år och det där. Men jag vet inte riktigt. Norska rättssystemet och så vidare. Det där är lite speciellt alltså. Med landslagen alltså, inte de där som spelar saker eller sådana där larviga grejer, utan delade i 10 tematiska delar som svenska lagar kallas balkar alltså. Regler om krigföring återfanns i lantvärldsbalken och arvsgång regleras i arvavtalet eller arvetalet och reglerar mot regler mot dråp, misshandel och förtal finns i manhelgebalken. Ja. Vad som behandlas i tjuvbalken och någon äktenskapsbalk. Ja. Nej. Det säger sig självt alltså. Ja, en äktenskapsbalk finns det inte förresten så.
Ja, det beror på att äktenskap liksom flera andra ämnesområden behandlas i särskilda lagböcker, så kallade kristenrätter. Ja, kristendomen, ja. Var det inte någonting med någon valtstat där och någon form av rysk ortodoxa kyrka var, håller på att växa fram någon kontrovers? Jag tror det var det. Faktiskt. Undrar om inte det där kommer ställa till stök. Jo, det kommer det att göra. Alldeles säkert. Mm. Det är precis som man liksom tillsätter splittringen självmant där på något vis, jag vet inte. Men det kan ju vara fel förstås. Ja. Jätteverkligt. Ja, och stor spionageaffär i Wien. Och jag vet inte riktigt sådär alltså. Vad som sagt, det är andra tider i vardande big time alltså. Och den här Gui Minhai, han har svenskt medborgarskap helt plötsligt där, känner Kina. Var hade han sina utställningar? Frihamnen, ja just det. Var det inte Daniel Sachs och Robert Weil där som hade någonting med något magasin där, va? Tror jag. Ja. Ribonjerhuset också, tror jag det var. Just det. Mm. Och så har en svensk ambassadör också som... Men det var också väldigt märkligt. Kommer ni ihåg det där? Ni kanske ska titta upp det där alltså. Jättekonstigt var det, va? Ja. Och det verkar ju precis som att i så fall är ju kampen över när de här känner det här. Ja. Det kan man ju säga alltså. Ja, man vet ju inte. Stackars Anna Kinberg Batra. Vad hon ställer till det alltså. Ja, jag vet inte vad vi ska säga egentligen. Men det jag vet att vi ska säga, det är att tack för att ni finns. Tack för att ni gör vad ni är i det här folkbildningsprojektet. Och ni är fantastiska. Och med det så önskar jag er en fantastisk trevlig helg. Så hörs vi senast, alltså på måndag. Trevlig helg.